Under 2005 gick Örgryte 10,5 miljoner kronor back. Klubben har nu skulder på totalt 10 miljoner och jagas av licensnämnden. Senast den 31 augusti måste skulden vara borta. Annars blir det inget spel i Allsvenskan nästa säsong och ÖIS flyttas ner till Superettan. Trots detta utsatta läge har man valt att tacka nej till Djurgårdens bud på brassen Ailton. Ett bud som sägs ha legat på cirka 13 miljoner, pengarna som kan rädda klubbens allsvenska existens. Men ÖIS-ledningen vill inte släppa sin stjärnspelare på rea och prislappen på Ailton sattes istället på 40 miljoner kronor. Det är ganska troligt att 21-åringen lämnar under säsongens gång och därmed räddar klubben kvar i Allsvenskan. Ailton.